Bolla Kavukovic, och där har vi ju 1-0 för Norrby. Och det är ett skott som hittar förbi Finis Anger, som jag annars har gjort en välkar in en hög boll. Och lite problem där för Lindegård. Och så Vukojevic! 1-0 för Norrby i den 13:e minuten. Dijan Vukojevic. Det mål för säsongen. Fagerström står på mållinjen. Straffen är likadant slaget i det där. Han väntar ut Anton Fagerström. Fekalski, ja den där gör han tjusigt. Fekalski, passningen är bra. Vukojevic, ska han göra sitt andra för dagen? Det gör han ju! Han gör sitt femte mål för Fekalski. Som tunnlar på mitten och sen en fin yttersida ut mot Vukojevic. Och då ska bytet till den som inte har sett speciellt mycket utav. Här är Vukojevic. Ja, snygg mottagning och så är det hat-trick. Ja, men nu tänker jag att folk kanske kan vara på den där, men det är ett bra avslut. Jag sitter väldigt nära. Här är Lundgren. Och offensiv är uttryck. Lundgren är i mitten. Vukojevic! Genom i backen. Det är sin som är helt perfekt adresserad. Vukojevic skjuter! Dijan Vukojevic! Herre jösses vilket mål han bjuder på! Rätt. Jättefint mål han tar ner med knät och sen fördelar den vidare.
Yeah.